Nu ska ni få möta en person som har levt och monogamt i hela sitt vuxna liv i olika förhållanden, men träffade en kvinna som han förälskade sig i. Och efter sex månader så sa hon "Jag vill leva med en kvinna OCH dig. Och Då ställdes mycket på sin spets. – Välkommen, hit, Joel Ja, du ska ju berätta din historia, men så var det att du ja. du hade levt i monogama relationer och det ja, var liksom letat efter den rätta att spendera livet med det, liksom. mm. Och så hittade du den rätta låt oss säga. Ja, inte riktigt så som man tänkte sig de många år sedan, men vilska. på ett sätt. träffade sätt ja. du. Ja. Vi har en bild här på dig och vilska. Mm. och hon ni levde tillsammans och var väldigt förälskade mm. och efter sex månader var så hon då tillräckligt. Hon berättade för mig att Lite mer i detalj att hon var bisexuell. och Just nu hade hon ingen behov av att träffa tjejer, men att den dagen skulle förmodligen komma så att jag kunde förbereda mig lite mentalt på det. Varför, hur lägger det då? Att det är en del av hennes personlighet. och det är ingenting var som jag Var du så kan... klok direkt? Ja, men jag kan inte göra någonting för att ändra på den. Det är precis som att någon kompis skulle berätta att han är homosexuell eller vilken mm. sexuell läggning. Det är hur man är som person. Och då var det väl som var viktigast egentligen. Ja, jag fick ju göra ett val att vill jag låta henne vara sig själv eller vill jag försöka få henne vara någon annan och försöka ändra någon till någonting de inte är. Det är ingenting som jag hade velat någon hade gjort mot mig. Mm. Så jag inte göra och och andra efter hållit. sex månader så kommer hon hem och berättar att hon har träffat en annan. Ja, hon tog upp kontakten med en tjej som hon hade dejtat innan hon träffade mm. mig och de hittade tillbaka till varandra. Känner du inte då det här att nu lämnar hon mig och vad ska hända dig? Jo, det var väldigt mycket sådana känslor mm. just då. Så pass långt att jag tog kontakt med en samtalspartner på RFSL. Mm. Sen gick just för att hitta mig själv och min osäkerhet. för mm. att, min osäkerhet med att lämna eller att bli lämnad, det är någonting som faktiskt jag fått ansvar för, mm. min egen känsla. Jag men det, inte... för det låter, du låter så klok och förnuftig då, då tänker jag bara, det måste ju ha varit en period som det, gjorde att, ja, ja, att du det, hade mycket känsla kring ja, det här. det är mycket självinsikt och mycket funderande och mycket prat. Vilska hade inte möjlighet att vara med då, hon hade velat vara med, mm. men, men vad sa hon sen då när hon hade... Hon sa också att hon ville leva med dig. Ja, det, det har alltid varit att Vi vill ha en framtid tillsammans. Mm. Sen så betyder inte det att vi bara kommer vara tillsammans. med varandra– –utan Det kan finnas andra personer med i bilden också. Mm. Och sen så fick du träffa hennes andra partner. Mm. Ja. Det var väldigt kul, framförallt att få ett ansikte och få se vad det var som ville ser i Malin. Mm. Vi har bild på Wilska och Malin här också. Nej, det var på ja, mig är och Malin. Malin och, du, ja. och gillade du henne direkt? Ja, vi kom jättebra överens från början. Wilska uh, är vegetarian och jag och Malin gillar bacon, så vi kunde bonda över bacon. Plus att vi <laughs> är, är kär i samma tjej, så att det finns ju en hel del gemensamt där. Men du, det låter eh, befriande, enkelt, men det är klart att du har också gått till en samtalspartner. Mm. Vad har du lärt dig om dig själv när du har gått dit? Att inte se det från mitt perspektiv utan att släppa jaget lite grann och liksom se det, den stora bilden är väl framförallt det. Mm. Att inte utgå, ja, men nu känner jag det här, nu måste jag göra någonting för att nu känner jag så här. Mm. Och att låta det, mina känslor ta ett steg tillbaka mm. och tänka en gång till och gå igenom det här runt innan det kommer ut. Det, är det som har varit så skönt med att ha en separat som inte har varit kompis en inre varit någon främling man har pratat med. För att det har kunnat bli ett helt öppet. Om man mm, har kunnat träffa mm. Men du, eh, om det hade varit en man hade det varit lika enkelt, tror jag. Inte i början. Nu har vi kommit så pass långt att nu spelar det ingen större roll. Mm. För du känner dig trygg med vilska. Hon... Ja, vi hade även i somras där hon var iväg i USA i tre veckor och mm. träffade en kille. Mm. Då träffar hon en kille, och då känner inte du att du blev tokig hemma? och undrar vad ska Jag kunde inte simma över till Atlanten för att umgås med henne. Mm. Då fick man ju ta det för vad det var. Du har levt väldigt monogamt, och sen bestämde du för att om hon provar att leva så här, då kanske jag också ska göra det. Mm. Hur, hur tänkte du då? Nej, jag ser ju den glädjen och hur hon utvecklas som person hon också, från dag ett till hur det ser ut idag. Och Jag vill också se den, den sidan av myntet. För det, jag har ju hittills haft den väldigt enkla delen. Egentligen, för egentligen. Jag har ju bara behövt handskas med en relation. Mm. Vilska då har fått bolla med två relationer samtidigt. och två personer som vill ha tid. Mm. Så att Hon har haft den svåra biten. egentligen. Det låter generöst att du säger så, jag kan tänka mig att omgivningen tänker att för att behålla henne så är du tvungen att förändra det, men så ser inte du? Nej, utan hon Nej. har ju haft den svåra biten att tillgodose två personer i känslor. Mm. Så att... mm. Hur går det att dejta då? Känner du att du det är, är vågen väl... för det om du älskar och vill vara med vilka? Ja, jag har varit på ett par dejter som har varit väldigt trevliga, men det har hunnit ut lite i sanden. Mm. Mm. För att jag tror många blir skrämda av att dejta någon som är kär i någon annan. Men det måste... berättar du, du. Ja, ja, det berättar jag direkt innan. Hur reagerar din dejt då? Då är det tjejer du har ja, eh, vilka, Vissa personer frågar mycket om det innan. Vi använder en app eh, för att få kontakt med nya folk. Mm. Eh, och Vissa personer säger att nej, det här är inte är för det, det kallas ju då, eh, polyamori, mm. att man är kär och eh, älskar flera personer. Mm. Och Det är inte givet att det handlar om sex, då, utan det är Nej, kärlek? Utan, du, som man det fokuserar vara... på. Precis. det finns mm. inte, I alla fall för vår del, eller för min del. Mm. Um, det finns ju helt spann av begrepp och mm. man kan identifiera sig med. Um, men jag anser mig vara polyamorös. Mm. Jag har möjligheten att bli kär. I och... flera personer Precis. samtidigt. Mm. Du, vi har ju pratat om otrohet. och det är ju vissa människor... Det är sådana svek känner de sig att de kan inte komma över nästan över, under sin livstid. Mm. Hur tänker du, har du aldrig varit svartsjuk och sådär? Jo, det har man varit men det har också varit en del av processen här att försöka släppa på svartsjukan och kontrollen allt. Och inse att hur mycket friare man blir när jag släpper på dem. Känner du att det är mycket ja, mycket, mycket friare. Att... Men du är fortfarande betraktad som heterosexuell? Ja, jag är heterosexuell. Mm, det känner du. Ja. Det, och det hör inte ihop med det här Nej, nej, det är ingenting... För Vilska har jag ändå deklarerat tydligt för dig mm. att hon är bisexuell. Precis. Mm. Vad, får du för, vad möter du för frågor från omgivningen? Oh, hur funkar det? Och är det? Har ni sex inte alla tre? Ja, det är en utan Deras relation är deras relation, mm. och min och relation är vår relation. Mm. Det känns dumt att komplicera någonting mm. för en liten stund av glädje. Men för det är ju inte intressant vad du möter för frågor, för det säger en del om eh, jo, man, människors attityd. Precis, jo, men många undrar liksom hur, hur det fungerar rent praktiskt. Och som du säger, har ni sex alla tre? Är du inte svartsjuk? Eh, vissa tycker att om man var härligt för dig som får träffa flera tjejer samtidigt. Mm -hmm. Och sen så de frödar på att vilska och en få träffa andra killar så blir de väldigt så konfunderade mm -hmm. och liksom undrar. Mm -hmm. så att... och om du kommer hem då, för du jobbar skift? Mm. Så kommer du hem, och då är sovrummet upptaget. Mm, men då vet jag om det innan. Då vet jag om ja, ja, det är väldigt tydligt. Ärlighet, öppenhet, Det är svårt att du få du lägga ner dem ja, Vi har en tre, så att mm. det kan vara rätt skönt att gå lägga sig där det eftersom man har jobbat natt också. Mm. Så att... du är, tror du att det är så att eh, vi kommer få se mer och mer av det här för att eh, istället för att gå bakom ryggen och vara otrogen? så är det här ett öppet sätt att ändå tala om för varandra att jag vill inte leva bara med dig. Nej, Det är mycket möjligt att det kommer bli mer och mer. framförallt. Jag tror att det har avstigmatiserats, att det inte är lika tabu längre att säga att man vill leva med flera personer samtidigt eller att vara kär. I flera personer samtidigt. Mm. För jag tänker, du har ju ändå gått igenom en inre förändring mm. i dig själv. Måste vara en duktig terapeut. Vad tycker du har varit viktigast när du har pratat med den terapeuten? Vilka verktyg har du använt då? så att du inte blir, har den här monogama att det är bara du och jag och så vidare? Det har väl haft mycket med hur jag tog min bekräftelse att Bekräftelsen och hur jag hade min självbild. Det är dans som händer så att jag inte behövt en yttre påverkan för att jag ska må bra, utan jag hittade det i mig själv att. Istället för att Vilska skulle vara hemma hos Malin och sova där en kväll så är det inte så att Vilska är borta från mig, utan jag får tid för mig själv. Mm. Man får mer frihet. Du fokuserar på fördelarna? Ja, men, precis. Mm. Det, tänk positivt. Har, så blir det positivt. har ditt förhållande förändrats? Ja, vi har blivit tajtare och tajtare närmare. Mm. Och från... Ni ska gifta er. Ja. När ska ni gifta ni I Den 28 maj. Mm. Och Det finns ingen svartsjuka då från Malin? Det kan inte jag riktigt svara Nej. på. För att... Det bryr inte du om, för det är, Nej, deras det, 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 det är deras relation. Självklart så tar jag hänsyn till den och försöker att underlätta så mycket som möjligt för att deras relation ska gå så smärtsamt. Hur, Hur tar du hänsyn? Nej, men det handlar ju om kompromisser. Jag menar, även om jag kanske vill ha en speciell dag med Vilska, men just den dagen, den veckan så passar det bra för dem att träffas. Mm. Det är en dag som passar för dem. Ja, men Då kanske jag och Vilska tar en annan dag. Man får liksom du, barn har ni tänkt också att skaffa. Ja, Förhoppningsvis en vacker dag. Mm. Och Hur blir det då när ni är tre personer? som har... Det har vi väl inte riktigt kommit fram till. än, utan Det får man väl se, se när, det händer, när det händer. Liksom. Ja. Ja, eh, spännande. och eh, Att fokusera på, på det positiva är ju mm. intressant. Då blir det mindre svart. om man har den läggningen tror jag. Ja, Mer kärlek till alla. Min, mer kärlek till alla. Mer kärlek till alla. Ja, precis. Du, tack så mycket för att du kom hit och berättade. Tack själv. Och eh, vi får bjuda in dig och eh, vi ska nästa gång tillsammans för att ja. höra hennes version också. Mm.